Jag sa förut att smärta är vanligt. Därför börjar alltid alla sederingsstrategier med att ge smärtlindring. Paracetamol används för att minska opiatbehov och kan vara en bra, men oftast otillräcklig, bas om inga andra kontraindikationer finns då. Vi använder inte per automatik paracetamol för att få ner feber, utan det ger vi mot feber bara om den är väldigt hög, ofta kanske upp över 39,5 grader, eller om patienten är påverkad av sin feber. Antiinflammatoriska läkemedel är ju bra för smärtlindring, men de är generellt olämpliga på intensivvårdspatienter på grund av sin biverkningsprofil på hjärta och njurar framförallt. Och vad det gäller covid-19-patienter så verkar de vara särskilt dåliga och försämra sjukdomsförloppet. Det finns olika sorters opiater som vi därefter tar till. Här har jag listat våra vanligaste opiater på IVA. De är alla ganska så likvärdiga vad det gäller smärtlindring, men skiljer sig lite åt vad det gäller ångestlindring och framförallt vad det gäller biverkningar och hur snabbt de lämnar kroppen. I princip använder vi Oxynorm eller Remifentanil. Oxynorm har ett långsamt anslag och sitter i längre, så idealiskt är egentligen att ge det som upprepade bolusdoser och sen utifrån det titrera fram lägsta möjliga dos så man inte hamnar för högt med sin kontinuerliga infusion. Vanligen landar vi kanske på 1-2 mg per timme. Remifentanil däremot är ett ultrakortverkande preparat och ansamlas inte i kroppen även om man har lever- eller njursvikt. Det gör det lämpligt för korttidssedering eller vid tillstånd där vi behöver göra en neurologisk utvärdering av patienten med täta intervall. Nackdelen med remifentanil, det är att om det går över en längre tid så kan patienten utveckla en smärtöverkänslighet, hyperalgesi. Och det är också så att remifentanil i den spädningen som vi använder som är den samma som används på operation och anestesi, så blir det ganska stora vätskevolymer över dygnet. Och det har ni hört i andra föreläsningar att det ska vi vara försiktiga med. En vanlig remifentanildos ligger på 0,05-0,2 mikrogram per kilo och minut för intensivvårdspatienten. För procedurrelaterad smärta så använder vi ofta rapifen eller ibland fentanyl. På så sätt så kan vi hela tiden hålla vår oxynorminfusion på ett ganska lågt intervall och gå in med riktad åtgärd just när det behövs. Vid en otillräcklig opiateffekt på smärta så kan man lägga till en alfa-2-agonist. Jag ska prata lite mer om dem på kommande bilder. Men i det här sammanhanget är det viktigt att veta att alfa-2-agonister potentierar effekten utav opiater. Så på så sätt så kan man minska opiatbehovet. Enstaka gånger och för utvalda patienter så kan man även använda ketamin eller gabapentin, som ni säkert har stött på i olika sammanhang på operation och anestesi. Blockader såsom epidural eller en perifer nervblockad är ett utmärkt sätt att angripa smärta om det rör sig om ett riktat område. Hur skattar vi då smärta? Ja, de vanliga, den visuella analoga skalan eller NRS fungerar inte för patienter som inte kan prata och inte är vid fullt medvetande. Istället behöver vi hitta något bra substitut. Och då kan man utgå till exempel från Behavioral Pain Scale. Det innebär att man tittar på kroppsspråket och patientens följsamhet till ventilatorn. Specifikt så värderar vi ansiktsuttryck, hur spända eller böjda händer och armar är. Ju mer man kontraherar, desto mer är det tecken på smärta. Och slutligen så tittar vi på hur väl patienten accepterar ventilatorn.
Om patienten andas mycket emot ventilatorn så kan det vara ett tecken på smärta. Det här poängsätts för var och en av de här tre på en skala från 1 till 4 för att man ska kunna följa det över tid. Man behöver inte fastna i den här skalan. Det viktiga är att förstå att utifrån kroppsspråk, övervakningsparametrar och eventuella skador som vi vet att vår patient har, så ska vi värdera smärtlindringsbehovet. Det är så vi tar fram vårt estimat för hur vi ska börja.